Jag ska derivera b, så jag börjar med att skriva y' lika med. Sedan så har jag en konstant här, 3. Och så sen har jag e upphöjt till 4x. Då kan jag titta på den här deriveringsregeln som säger att ser uttrycket ut på det här sättet. E upphöjt till kx. Så kommer det här k:et ner före och sen får jag samma sak som jag hade från början. Alltså i det här fallet blir det 3 multiplicerat med 4 som är 12. E och den här exponenten är oförändrad, så 4 stycken x. Sådär.